Glassmaskinerna går på högtryck i landets glassfabriker inför den kommande sommaren, men efter en kall och lång vinter kan vi konsumenter förvänta oss höjda glasspriser. Ja, vi har haft en stigande utveckling på grädde framförallt. Just svensk grädde som vi tar från Falköping. Det har ju varit ganska lång tid debatt med bönderna som får för lite betalt och de har minskat sin tillverkning. Priset på svensk grädde steg förra året med 35%. Det har nu orsaken till att många glassproducenter i landet kommer att höja priserna. Nyheternas rundringning till de stora tillverkarna visar på höjningar med upp mot 8% på sina produkter inför sommaren. Förklaringen är att den svenska mjölkproduktionen minskar år från år samtidigt som efterfrågan på feta mejeriprodukter som glass ökar. 12 liter glass om året äter vi svenskar, så man kan ju förstå att priset på glass engagerar. Ja, det, vi har för lite ko kanske här i Sverige. Kan det vara så? Och det är det som är problemet? Ja, jag tror det kan vara det. Nej, det känns inte så bra. Det är ju tråkigt om man inte köper glass bara för det liksom. Glassen är ju sommaren. Var ni verkligen tvingade att höja priserna? Det var inte så att ni hade kunnat ta den här smällen och låta konsumenterna betala de gamla priserna? Nej, det är tyvärr lite svårt när det blir sådana stora svängningar. Vi försöker ju se vad marknaden kan ta och vad kunden är beredd att ta. Det är ju vad beredd att betala för det. Det är ju en jätteviktig del. Men vi har väldigt svårt. Vi har inte de marginaler att vi kan ta den höjningen.